Vad är det mycket jag saknar? Ja, ingenting typ. Du. Upgrade karaktär. Om vi också hoppar här och kollar, vad fick vi för... Dumnoops Abiding Defender Sword. Den är holy. Harrion Nightstaff. Det känns ju som att jag har missat någonting. Alltså här. Warrior Claw. Massa ringar. Här ska vi se. Saint Quentin ska vi lämna in där. Här har vi då Sunless Chain, Drainage, Manson, Abbott. Och vi fick Tancred Key. As the Rogue of Corruption with Tancred as the preferred. Det har ju inte mig så himla jättemycket egentligen. A severed tongue. Ja. Oftast när man är lite trött och seg brukar gå över det till nästa dag. För ofta så brukar det betyda att man ska sova lite. För det var den här spaken. Då gjorde vi som vi drog i, som jag inte vet vad som händer. Jag kan åka längre ner. Nej. Alltså det fortfarande lyser rött från det här tornet. Känns det som att det är någonting mer. Så jag tror jag ska springa ut och sen ska vi... Undrar om den spaken är bara kalla på hissen. Men det känns ju också väldigt creepy att gå in om inte... Vi kan åka upp igen. Så är det. Eller hur? Så är det. Ah, ja. Hit jag vill komma. Cleanse the beacon! Kyrkklockmannen. Borde de behöva bli oroliga här nu när vi har klänsat två här? Sisters.
Map of the Abbey of the Hallowed. Okej. Okay. Vi först se. Vad var mappen? Men fick vi inte någon note som hette Sisters? Ut som det, eller? Var bara jag som misstolkar allting? Jaha, map of... Map of the Abbey of the Hallowed Sisters. Okay. Om vi ska tolka den här bilden någonting då. Bilden till vänster. Staty framför en port. Det tror jag är här nere precis. Och då ser det ut som att vi ska springa några trappor runt. I en snirklig, snirklig väg upp till något palats där. Vi får väl se, vi får väl se. Om jag lyckas lokalisera det. Nu har vi tre sköna röda strålar kvar då. Vi kan ju alltid gå tillbaka dit där vi var där vi... Där de här tre vålnarna kom där. Vi har ju gått upp lite levels och grejer sen dess. Så att vi borde kunna ta dem nu. Vi sänkte ju vattennivån där också för att kunna komma åt någon loot. Så det borde vi också kunna göra här nu. Jag springer. Nej, det var inte... Det där stället känner jag inte igen. Det känner jag igen, men hur kommer vi till... Det här är ju... Han är anonym ju. Hur kommer vi till han? Hur kommer vi till han? Var det någon dörr här inne kanske vi fått nyckel till, eller? Ajda. Hej! Jag skulle vilja veta hur jag kommer bort till... Dit då? Ajajajaja, ni gillar inte mig. Det vet jag redan. Här var ju de här bossarna, ja. Det är
Det känns ju som att det är ditåt något med nästa parti. Där uppe har vi tagit oss. Känns det då verkligen inte att... Jag letar efter den här. Hit vi ska. Nu kommer vi längre ifrån bara. Tjena kompis. Hej. Hej Per. Hej. Hej. Ursäkta mig. Vi ska inte ner där. Kommer vi tillbaka till samma ställe? Jag sprang runt i en loop. Ja, det verkar inte finnas direkt några datorer eller något sånt där att gå på eller något sånt där bort. Eller? Vi lämnar den här världen. Här är en insekt på den där bara. Och den här är... Jaha! Man kunde öppna den här! Oj, oj. Ursäkta mig. Pratar vi med dig då? So you still live? After a fashion, Revenant. This threshold will mean nothing to you. Yet it was once forbidden for any man to set foot on the grounds of the Abbey. Just one of the many edicts to crumble with the Order's collapse. Still, I hesitate to trespass. But our Immaculate Lady waits beyond. So trespass, I must. Okay. Judge Cleric cannot know what's become of her hallowed sentinels, or the land we were sworn to protect. She would never allow such atrocities to be committed in her name. I just need an audience with her. When she knows the truth, she'll purify the Order, and the Rogar can finally be driven from this holy soil. Pieta is certain of your role as a servant of Aureus' will. I've yet to see enough to believe that. But I'll admit, there's time yet. Oh, purchase! Radiance, judgment. Holy grenade! We found the holy grenade! Oj.
holy hand grenade of Antioch. Oh Lord, blessed by the hand grenade that with thou mayst blow the nine enemies to tiny bits in thy mercy. And the Lord speaks, saying, first shall thou take out the holy pin, then shall thou count to three, no more, no less. Three shall be the number thou shall count, and the number of the counting shall be three. Four shall thou not count, neither count to two, expecting that thou then proceed to three. Five is right out. Once the number three, being the third number, be reached, the lobest to thy holy hand grenade of Antioch towards thy foe, who, being naughty in my sight, shall snuff it. Yes. And an engraved ceramic flask brimming with oils with inflict holy damage. I visste att det fanns en holy hand grenade någonstans i spelet. Ingen aning. Increase vitality endurance. Men hade vi inte ring som har increase vitality endurance? Ring once worn by the sovereign protector. Increase poise. Increase maximum. Byxor. Jag tror vi har rätt bra byxor om vi vill ha bra byxor. Det här är ändå 59 physical, men den väger dubbelt så mycket, så det kommer inte kunna bära ändå, alltså. Så det var ju kört. Den där vet jag inte vad den är till för. Sticker performa Crimson Ritual, det är säkert någon så här... Vad heter det? Our Immaculate Lady will bring redemption. Ja, shut up. Det känns som att vi kommer in på ett nytt område, då borde det finnas en... Alltså, jag ser typ ingenting här. Vad mörkt den där tunneln. En riktig barplats tänker jag på. And any descrier of the dawn found trespassing will be severely punished for their transgression. This place is now sanctified in the name of Judge Krennic, and no longer a sanctuary for the ignorant and misguided. This has been our own for generations. We've always kept our hearts open to the Allied Sentinels. Be grateful that by Judge Cleric's mercy, you are allowed to leave with those wayward hearts still beating. Repent, and turn to her for salvation. Are you still here? Ja, vi prövar här nere först då. Jävla! Game over! Får man börja från början här då? Nej, men... Det är inte så superlångt, men det känns... hissen komma. Här kommer den. De på beställning. Fedora hissen. Eller vad allt sånt där heter. Alla matleveranser. Hit matleveranser som levererar. Ska vi bara kuta rakt ut hela vägen förbi gubben som stod och dubba.
Har inte tid att bli vänner med alla. Jag vill inte använda, tänkte jag, eftersom nu har vi klarat den och då ska vi vidare här och då känns det som att den borde erbjuda mig en riktig sparplats här. Och inte en sån som vi behöver plantera dit. Ja, nu var det lite bättre ljus i tunneln här när vi kom till. Nej. Easy. Får tillbaka mina sista 1000. Men då känns det som att om man tänker på hur kartan såg ut så kändes det som att det här är den vägen vi ska springa upp. Nej, jag var lite girig där. Va? Nej, nej. Var det bara loot här? En vigor skull bara. Någonting vi hade kunnat skippa. Okej, då var det ju bara kuta rakt upp. Jag vill hitta en riktig sparplats så att vi faller om vi, eftersom vi ska springa åt ett annat håll här sen. Jag vill utforska det andra stället vi var på. Ser den där igen? Jaha, det här har vi en till sån här. Poked you in the back. Det här känns ju som potentiellt minibossområde. Poppar upp. Oj. Abbess Ursula. Åh, sneaky. Vad gör du för? Åh! Damn, magic fucker. Okej, kunde vi ta skydd här då? Nej! Aj då! Nej, vi har ingen ammo pouch. Nej. Oh, no, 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 no.
Åh. Nej! Det är shit. Om den fegar, då fegar jag. Hej! Det här är mest ärofyllda fight jag kan komma på. Nähä. Snart död. Oh! She got me! Okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Beefcake! Beefcake! Hammer Brothers! Så där går det. Så där går det om man inte är snäll mot mig. Är du jävligt dryg med din magi? Kastar jag hammare på dig. Och inte bara en hammare, ganska många hammare. Och här. Enhanced accusings, accusing spirit. Oh, wow, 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 wow. Det vill vi inte ska vakna till liv. Du såg ju riktigt läskig ut. Åh, oh, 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 tänkte inte på om den fladdrade eller inte. Jag bara gick och tog den. Åh, oh, shit. Tur att det inte var en sån här jävla... Fake. Men då borde vi ha... Ja, vi har en riktig sparplats här. Så här, vad är det? Det är... Rosamund! Jag hade på känn att det skulle vara på G någonstans. This abbey... once belonged to Mornstead's previous dominant religion, before Judge Cleric declared it the Hallowed Sentinel's new home, and sanctified it to take a mundane thing and transform it into something magnificent and holy, is miraculous indeed. Mm-hmm. I may not be wise, but one thing I have learned is that you never really know what life's going to throw at you. So, I hope you'll consider this friendly advice, not me thinking of my own profit. If there's anything amongst my merchandise that you've had your eye on, perhaps you should consider buying it now, just to be certain. Hello again, friend. Hello again, friend. Jävla hycklare. Han vill bara åt mina pengar.
Holy Bulwark Mace. Righteous Pulverizer. Bam, bam. It's no Trapper Crossbow. Den där skölden alltså. Alltså den har ju väger blytungt mycket med 70 på allting. Ja. Vi har väl. Jag plockade upp den så här, vi har den i bakhuvudet. Wandering Sword. Ja, för jag såg här nu Octopath Traveler hade de för 349 kronor. Octopath Traveler 2, så det plockade jag upp. Fysiskt då, självklart. Och den plockade jag upp här nu och ska borde komma upp denna vecka. Första lilla Black Friday-aktiga inköp. Det låg faktiskt med på listan att införskaffas, så att...